Hej! Jag är på väg hem från Almedalen och idag har vi tagit ett första spadtag för en fast förbindelse. Och här cyklar Gustav Wiklund, kommunalråd för Miljöpartiet i Helsingborg. Och han cyklar förbi mig nu och jag ska försöka intervjua honom på cykel. Så jag ska bara hoppa upp, vänta lite. Hej Gustav! Hej Martina! Vad tycker du har varit det bästa idag? Till en början så tyckte jag var riktigt roligt med den här diskussionen jag var med om tillsammans med Djurens Rätt om buräng. Men sen tycker jag var också riktigt häftigt med HH-frågan och den fasta förbindelsen mellan Helsingborg och Helsingör som vi körde ganska hårt på idag. Mm. Och vi tog ett första spadtag kan man säga då i en rullebör för en fast förbindelse. Vad tror du är de viktigaste positiva effekterna vi kan se om en sån? Vad skulle vara möjligt? För min del handlar det om att se till att man kan föra över gods till järnväg och även persontrafik till järnväg. Och man ser ju att när Öresundsbron når kapacitetstaket så riskerar man att föra över mycket på asfalt istället för det mer energieffektiva sättet att driva transporter som handlar om just järnvägen. Och jag hoppas på att det är mellan Helsingborg och Helsingör där. Ja, men det låter jättebra. Då kör vi på det. Tack så mycket. Då får du cykla försiktigt hem. Och så var det så gott. Och så får ni gärna göra det också. Puss och kram!